Apropå det, jag var ju fan i Norge här i veckan. Jävlar, alltså vad de inte tycker att man kan skämta om allt. Du kan inte prata om Breivik! Va? Det är känsligt! Ja, det är klart. Det fattar jag väl. Ja, men då kan du inte ta upp det. Varför kan jag inte det? Det är ju känsligt. Ja. Ja, men då kan du inte ta upp det. Va? Det är ju då jag måste ta upp det, fattar du väl? Ja, men ingen norsk komiker har tagit upp det. Nej, men det är ju för att de är kass. Vad fan? Finns en bra komiker i hela Norge, det är Dag Sørås. Han har tagit upp det, men det kände ju naturligtvis inte den här journalisten till eftersom de i vanlig ordning inte gör någon form av research överhuvudtaget. Ja, men det är känsligt. Jag vet. Det är fan en av de värsta grejerna jag har varit med om när det gäller nyhetshändelser. Alltså, ni vet vilken typ av nyhetshändelser jag menar. De som påverkar en själv något enormt, fast man egentligen inte som person har särskilt mycket med själva saken att göra. Man blir ändå jävligt illa berörd. Jag tror Breivik toppar allt. Alltså, ni vet vilken typ jag menar. Typ 9/11 var en stor sån för mig. Mordet på Anna Lind var en jättestor sån för mig. Palmemordet var min första sån. Då var jag 12. Folk sa, åh, nu har Sverige blivit av med sin oskuld, Magnus. Okej, jävligt läskigt. Vad är en oskuld? Vad är det här? Våldet har kommit till Stockholm! Ja, fast Stockholms blodbad var ju faktiskt som var jag. I modern tid! Vad håller du på med? Men Breivik, det är ju verkligen... Alltså, jag tror aldrig jag varit så ledsen över nyhetsrapportering som jag var då. För att det är ju så man liksom... hanterar såna här. Jag förmodar att ni var likadana. Jag satt och grät verkligen framför tvn. Och jag tror att ni var likadana eftersom ni verkar vara normala människor med någon form av hjärta någonstans. Men jag hoppas ändå att ni hade plats i hjärtat och tycka synd om dem som det var jävligt synd om, som man kanske inte tänkte på. Tänker framförallt dagen efter att det var många det var synd om som kanske hamnade lite i skymundan. Jag tänker framförallt här egentligen på Per Gudmundsson. Ulf Nilsson. Marcus Birro. Okej. Nu har jag tappat er. Det är ingen fara. Jag är proffs. Jag förklarar bättre. Tänk så här då. Tänk så här. Du är en rätt högerextrem krönikör. Det är de alla tre. Per Gudmundsson, Marcus Birro. Ulf Nilsson. Du har också fått plats i en av Sveriges absolut största tidningar. Det har de också, alla tre. Expressen, Svenska Dagbladet och Expressen, eftersom den är extra brun. Du har också inne på ditt rum ett litet arkivskåp som är din lilla ögonsten du går och putsar på hela dagarna. Det där arkivskåpet, det är fullt av texter om islamistisk terrorism. Du bara väntar på att det ska smälla någonstans på rätt ställe så att du äntligen får berätta för folk hur det hänger ihop med araberna som är på väg för att ta över Europa. Det smäller i Oslo, objektivt sett helt perfekt. Det är tillräckligt nära för att Sverige kommer go bananas. Ingen svensk kommer förmodligen att dö. Lilla julafton för dig verkligen, objektivt sett. Ta en timme, kommer fram, han är vit. Amen, vad i helvete! Hur kan han vara vit nu? Vad fan är det som händer? Hur kan jag ha sån jävla otur jämt? Alltså, Per Gudmundssons ledare dagen efter Oslo, det var tre rader. Det var det enda som blev kvar. Det är också ett möte jag hade väl gjort vad som helst för att få vara med på. Han springer in till sin redaktör, bara klar! Vad fan, Per? Det här kan vi ju inte trycka. Vad fan är det här? Vad har du skrivit? Terrorism! Ja, men det står ju en massa grejer om muslimer här. Terrorism! Ja, men han är ju vit, bott i Norge hela sitt liv. Ja, men han känner väl någon muslim? Ska vi vara så jävla petnoga nu helt plötsligt? Vad fan ska jag skriva då? Ja, jag vet inte heller, ärligt talat, med tanke på att terrorist verkligen är ett begrepp vi har reserverat för bruna människor. Men skriv någonting om att det var dåligt, så hoppas vi att ingen märker det, så kan vi ta upp bollen i övermorgon.